Det är väl mätt. Aj, fuck vad högt det. Det här går. Oh my god. Oh my god, jag måste sänka masten, det här är hemskt. Oh Jesus. Wait, oh my god. Jesus. Whoa, what the fuck? Wow. Jävla... Hur fan kan man göra så sån här miss? Why are they so big? Hur fan vad stora likt. Halla halla. Vad fan betyder det?